Hej allihopa! Välkomna till mitt projekt om välfärdsteknik, skapad av mig, Josef Salman. Den viktigaste frågan är, vad är välfärdsteknik? Välfärdsteknik menas med att man får hjälp genom teknik. Mitt projekt handlar om att jag ska hjälpa folk med deras svårigheter. Jag börjar med att ställa dem intervjufrågor och sen berättar de för mig om deras svårigheter. Sen kollar jag på apotekets hemsida och plockar fram en app som de kan testa. Men ni undrar säkert, vad är apoteket? Apoteket är en hemsida på datorn där man får hjälp med att söka upp appar på mobilen för att hjälpa folk med deras svårigheter. Här ser ni en bild på apoteket. Intervjufrågor. När jag ställer mina intervjufrågor så frågar jag ju först om lite om deras intressen och fritid. För att fånga upp deras intressen och vilja berätta för mig om deras svårigheter efter jag har redovisat mitt projekt till dem. Folk kan ha svårigheter med att somna på natten till exempel. En del andra kan ha svårigheter med att koncentrera sig eller komma ihåg viktiga saker. Apoteket har en massa appar som kan hjälpa dem med deras svårigheter. Här har vi en app. Jag frågade min handledare på mitt jobb och han sa att han har svårt med sömn. Exempel på appar som kan hjälpa med sömn är Sleep Town. Och Sleep Town handlar om att mobilen bygger av sig själv en stad. Och man får inte byta app för att förstöra staden och då får man snabbare att somna. Jag frågade en deltagare på mitt jobb och hans svårighet är att koncentrera sig. Ett exempel på koncentrationsapp heter Calm Down. Och det är en app som ger en god aroma man kan göra för att ge kroppen skönhetsro. Och det får den att koncentrera sig bättre när man gör dessa övningar. Jag frågade en annan deltagare om hans svårighet och hans svårighet var att komma ihåg att ta sin medicin. En viktig sak man kan glömma är att ta tabletter och då finns en app som heter Take Your Pillar. När man använder Take Your Pillar så skriver man in vad tabletten heter och man sätter in en tid när man ska ta tabletten. Mobilen ringer och påminner om tabletten på den tid man skrivit in. Men det viktigaste av allt. Varför började jag jobba med det här projektet? Jag började med det här projektet för att jag älskar att hjälpa människor. Min handledare kom fram med en idé att jag kan jobba med välfärdsteknik. För då hjälper jag människor genom teknik. Tack så jättemycket allihopa för att ni kollade på mitt projekt. Jag heter Josef Salman som jag sa tidigare och jag hoppas att ni tyckte om det.